Ladies and gentlemen, we are set for the featured battle of the evening. Please welcome to the blue corner, Simona Sokolova. Ja, dags för kvällens huvudmatch. Iman Darabi mot Simona Sokolova. Väl känner du till Iman, Mange? Ja, jag är instruerad några klasser till henne. Och hon jobbar ju väldigt hårt liksom. Hon tränar hårt och försöker utvecklas hela tiden. Så ja, ska bli kul att se henne ikväll. Ja, bara 23 år gammal, så Iman siktar ju på de stora organisationerna och har ju flörtat med dem och sagt att den här matchen är hennes språngbräde till de stora organisationerna. Och hon möter ju här i Simona Sokolova en väldigt, väldigt erfaren tjej som har tävlat mot de bästa i världen. Hon har ju gått 3 ronder mot Felice Herrig bland annat och kört lika mot Katja Kantapää som utmanade om Invicta-titeln här bara för någon månad sedan. Så att hon har ju verkligen mött toppmotstånd Sokolova, så det är en jättebra match för Iman och fått kvitto på vad hon verkligen står här i. Precis som du säger, det är jättebra match för Iman. Se vart hon står nu, för Simona är en tuff motståndare. Det ska bli väldigt kul att se henne. Jag har sett lite av en väldigt bra stående. Så. Simona som är från Tjeckien representerar Muay Thai gym i London här och kommer in på ett rekord med 4-3-1, men hon har inte tävlat sedan 2013. Hur tror du det kan påverka att ha en så lång frånvaro från tävlingssammanhanget? Ja, det är väldigt svårt att säga. Allt beror på som sagt vem man är, hur det är, det är, vad har gjort under den här tiden. Hon tränar stenhårt, försökt jobba på sitt game. Då kan det vara positivt, hon kanske kommer in mer hungrig. Det kan också vara lite ringrost. And her opponent, Iman Darabi! Ja, dags att ta ut kvällens sista fighter, Iman Darabi alltså. Den 23-åriga talangen här som blandar sin träning mellan Pancras och Allstars gym. Hon har ju stora meriter inom grapplingen innan hon tog sig in i MMA, bland annat med EM-guld i lila bälte. Och det är ju verkligen en striker versus grappler match, alltså det är ingen hemlighet vad Iman vill göra i den här matchen, utan det handlar ju om att sätta press och jobba på nedtagningarna och dominera Simona från toppkontroll. Simona som har sina styrkor i det stående och framförallt i thai-boxningen. Absolut, absolut. Det ska bli väldigt roligt att se hur hon lyckas stänga distansen i den här matchen. Och det här är ju första, jag tror att det är den första kvinnliga huvudmatchen i svensk historia. Kul! Smurfen. Ladies and gentlemen, from Stockholm, Sweden, we are set for the IRFA A main event, presented by the IRFA app, available now in the App Store and in the Android Marketplace. The following bout is scheduled for 3 5-minute rounds at an IRFA catchweight of 50 kilograms. Introducing first, the woman standing to my left and fighting out of the blue corner. She stands 155 centimeters and weighed in at 49.7 kilograms. She represents Fight Zone, her professional record, 4 victories.
victory. That was his 3 defeats with a 1 draw. Fighting out of London, England, Simona Sokopova! The opposition comes in the form of the woman standing across the cage to my right and fighting out of the red corner. She stands 154 centimeters, her official weight 49.9 kilos. She represents Pan Grace Gym and steps inside of the cage this evening with a flawless professional record at 2-0, fighting out of Stockholm, Sweden, and also representing Kurdistan in my. I want to see a clean fight. Set at all time. Listen to my word of commands at all time. When I tell you to stop, stop. Touch gloves. Go back to the court. Okej, dags för kvällens huvudmatch då, herre Mange. Iman Darabi i de gröna thai-coachen mot Simona Sokopova. Det är väldigt spännande i början. Jag är väldigt nyfiken och här, jag tror mycket, vi kommer se mycket här i början hur den här matchen kommer att rata sig. Om man ser Iman, har hon nedtagningen för att få ner Simona? Simona är ju en traditionell thai-fighter. I hennes tidigare matcher när jag sett henne så har varit väldigt in och ut, väldigt rakspårig där. Och ja. Det är väldigt viktigt för henne att hon jobbar med sin rörelse sida till sida för att inte hamna framför Iman som kommer söka nedtagningen i den här matchen. Jättebra rörelse av Iman, jättebra filter. Bra tålamod också just där. De backar iväg och startar om. Faktiskt. Låta Simona komma till henne, speciellt om hon söker nedtagning kan det vara bra att bjuda in Simona och låta henne bli bekväm så att man kan skifta nivå. Absolut. Och inte hela tiden bara pressa och pressa. Jättebra boxning Iman. Jag tycker hon sköt sig väldigt bra stående där. Bra rörelse. Det är hon som får det bättre. Väldigt bra. Hon är väldigt slapp i sina armar och får längd på slagen. Iman jobbar bra här och switchar stance och har bra variation i sina tekniker. Precis. Men även Simona träffar lite där i. Ja, det här ska ju vara Simonas del av matchen, just i det stående, duktig i clinch och väldigt tuff. Han har fått bra fäste Iman, hon har stått upp väldigt bra i det stående hittills. Och där kommer nedtagningen. Ska vi se om Iman väljer att följa med ner här. Nedtagningen av Iman där, jättebra att hon driver på där, väldigt aggressiv i nedtagningen. Jag gillar hennes rörelse hela tiden här. Sidled, rör sig bra med fötterna, skiftar stance, skitbra ser det ut. Ja, och framförallt det som vi pratade om Bilal Moussa tidigare, hon fintar mycket. Ja. Fintar mycket av sina nedtagningar, vilket gör att Simona hela tiden måste tveka med sina tekniker. Faktiskt, jättebra. Så vi ser, bara hon inte tappar tempo nu och börjar bli lite trött. Det är det. Det kostar väldigt mycket energi att vara så rörlig hela tiden. Absolut. Iman har redan sagt den är lite här. Ja. Får man se om hon bara går på nedtagning här igen då. Ska vi se här. Men Simona, hon visar att den här thai-boxningen, hon är stark i clinch. Verkligen. Jättebra clinch-jobb. Iman har gjort det klart inför den här matchen att hon söker de större matcherna. Att det här är ju en språngbräda. Känner du att hon kanske har satt för mycket press på sig själv genom att gå ut och göra det liksom officiellt inför matchen? Eller? Det är också otroligt individuellt där. Det beror på hur man hanterar press och hanterar stress. Kan ju vara så ibland när man målar upp för stora bilder innan istället för att fokusera på uppgiften och man drömmer sig iväg. För det är precis, hon måste ju jobba här. Nu märker man ju den här
det är så i de här lättare viktklasserna också. Det är svårt att knocka någon. Så det här är troligtvis, det vill säga troligtvis ett tre-ronders match vi kommer se. Och det kommer krävas tuffhet. Och det är ju, Simona har ju tävlat mycket. Även innan hennes MMA-karriärs tävlat mycket. Så hon vet vad det krävs. Ja, det är lite förvånande matchbild att det var Iman som fick det bättre av det stående och nu är det Simona som mixar en grappling, men det visar också hur kompletta de här tjejerna är. Precis. Det är... Vad blir viktigt för Iman här? Ja, hon måste ju vrida upp sig mot buren, öm med sin höger hand över huvudet där på Simona. Ska vi se här om Iman försöker med en Kimura-koppling här, antingen för att svepa eller komma loss. Starkt av Simona, men Iman ställer sig upp direkt. Ja, jättebra av Iman. Där ser vi direkt, det är så man ska göra. Använd studsen i buren och kom upp. Ja, hon fått Kimura-kopplingen här. Ser Iman, ska vi se. Ut, ja. Så man skapar separation. Ja, Iman väljer att trycka mot buren här. Jobbar bra med huvudet där. Ja, men... 10 sekunder kvar. Ja. Oj, oj, oj. Blev hon träffad av knät där? Det var bra knä på kropp. Oj. Tog luften ur Iman Darabi här, men nu har hon en minut på sig på att återhämta sig. Ja, oj. Oj, oj, oj. Får vi se. Den där satt riktigt bra. Det var precis då hon andades ut. Därför är det så otroligt bra att skicka knäna hela tiden i clinch när man söker i clinch. Snabba, lätta knän. Och det där var ju... Ja, den där satt. Nu får vi se här om Iman hinner återhämta sig. Det är nu cykeln kommer in. Det är nu tuffheten kommer fram. Ja, det var en rond som krävde mycket energi, Mange. Och vi får se nu om Iman orkar hålla upp det här tempot här då. Verkligen, det där är ju, man brukar säga det, kroppsslag visas i andra tredje. Och det där var ju, där hade Iman tur att ronden var slut, för hon var ju färdig där. Får vi se här vad som händer. Man ser att hon står och håller på magen och hon ser inte pigg ut. Det var ett knä som satt klockrent och domaren står där i hörnan. Står hon och pratar. Ja, Iman verkar återhämtat sig. Får se om hon söker nedtagningen lite mer aktivt nu. Verkar precis, lite man problem. Ser att hon grimaserar väldigt illa och här är livsfarligt mot en, ja, Simona med en thai-boxingsbakgrund. Ja, det här är ju ett fördelaktigt för Iman nu att Simona faktiskt ber om att torka här. Får Iman lite extra tid här och precis. Andas men ut. Men man ser, hon grinar illa. Ett slag till nu, ett väldigt lätt slag på samma ställe kan vara väldigt jobbigt. Och här gäller det för Iman att ställa om. Ingen idé att tycka att det är jobbigt, och, utan här får man bara bita ihop. Men hon ser ut att röra sig bra nu, tycker jag. Tillbaka till den rörelsen hon hade där i början av första ronden och jobba på utsida. Och här gäller för Simona också att inte överdriva sin ja, att hon jagar kroppslaget. Men hon ska absolut försöka söka kroppen igen, tycker jag. Bra slag av Iman och båda tjejerna verkar vilja byta tekniker här. Jättebra. Oj, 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 vilket krig, Mange. Verkligen. Och där kommer ett knä mot Iman, men hon verkar hålla upp. Ja, verkligen. Hon jobbar på bra här, Iman. Nu, just här nu tror jag hon har glömt det där knä. Men jag tycker Iman ska försöka undvika lite klinchen här. För... Ja. Simona är stark i de här positionerna, väldigt man märker stark. Det. Väldigt stark, såg hon ut första ronden. Och man ser att hon grimaserar lite illa. Nu skyddar hon kroppen. Man ser att hon... Nu gäller det verkligen att bita ihop för Iman här. Iman är tuff, hon vägrar ge sig här, men som du säger, hon börjar visa. Ja, ja, hon säger till att det är färdigt. Ja, tyvärr, det blev för mycket. Simona Sukupova vinner här via TKO.
här i andra ronden. Och en stark, imponerande insats av Simona som verkligen inte har tävlat på 2 år, men visar liksom att hon både är fysiskt redo och också tekniskt redo för att möta Iman Darabi, som tyvärr åker på första förlusten här i karriären. Verkligen. Imponerande av Simona faktiskt. Väldigt synd för Iman här. Ja. Får se om det eventuellt är någon reben eller så som har gått där vid knäna. Det kan det eventuellt vara. Jag har själv haft av rebenen 2 gånger. Jag kan säga det inte själv. Man har svårt att andas i några veckor. Tydligen säger domarna här att det var levern hon träffade. Ja, det är så. Ja. Ja, det är jobbigt. De släpper ju inte de där leverstavarna. Även om det börjar bli bättre och bättre så är det precis som du säger. När man väl blir träffad där igen så kommer smärtan direkt tillbaka. Och oavsett hur tuff man är så man har ju sett det flertalet gånger att det går inte att göra någonting när man väl får träff i levern. Nej, Iman ligger fortfarande ner här. Det är nog inga allvarligt, det är nog mycket också förlusten i sig. Självklart. Jag tror oftast det är den som gör ondast. Ja, Iman såg bra ut. Det är tråkigt att slutade i förlust här, men hon får jobba lite på den där biten med just clinchen, för att hon kommer ju möta motstånd som är duktiga i just clinch, och absolut, då blir det viktigt. Men väldigt bra fotarbete. Väldigt bra fotarbete. Ja, Iman är ju en ung talang. Hon är bara 23 år. Så att vi får hoppas att det här blir en lärdom och också en språngbräda mot vidare utveckling. Så är det i all träning och all fighting och livet. Det gäller att ta de här motgångarna på bra sätt. För så är det, alla kommer drabbas av motgångar i sin karriär. Och det gäller att vända dem till något positivt. Ladies and gentlemen, the referee stops the contest at 1 minute 36 seconds of the second round. Your winner, Simona Sobokova! Victory mean for you in the future? Well, I hope to get back on Invicta from the fighting championship, so please get me back. I'm ready. How are you going to celebrate this victory tonight? Well, just chatting with all people I met here, other fighters, and we are staying for over 1 day more, so I want to see a bit more Stockholm, and it's first time for me here, and big congratulations and enjoy Sweden, Stockholm. Simona Sokopova, everybody. Congratulations.